Hejsan! Idag tänkte jag försöka mig på att göra ett nytt projekt med några av mina sparade rester från tidigare projekt. Lite utstansat och lite tags och sådär. Där är sådana här lock till mjölkpaket, pinnar, kinamat. Ja, det mesta hamnar i denna. Och idag tänkte jag alltså göra ett projekt. Jag har en bit chipboard. Och sen har jag, det jag hittade först var den här bilden från reprint som jag tycker om. Och sen har jag lite embossad kardstock, en bit och så lite strips av papper och så här. Så det blir ett litet snabbt projekt. Thank you.
Då var mitt projekt klart. Jag tycker om när man tar med spatel och färg och man liksom duttar, för det blir som fin struktur och sen vax på det. Nu är det ju en liten yta så det syns inte så mycket. Men det är trevligt i alla fall. Jaha, vad kan man göra med en tagg då? Jo, man kan sätta den på en canvas. Och vill man så kan man ju fortsätta göra bakgrunden också. I stil med taggen. Det var vad jag hade visat er idag. Men det var ju många saker kvar i min lilla låda med rester. Så det blir säkert fler projekt gjorda. Hej då!